Vad var det frågan om då? Ja, men inte du. Shut the fuck up, this is mango. Är det Darth Ballal? Darth Balls. Darth Nickler. Alltså Billy, du byter Men bara det, olika... Billy kommer göra från det roligt med Bo Det är fel bild. till fucking nazistiskt. Ja. Varför hade du först mig, sen hade du Alf, sen har du Frank nu, Billy. Som profilbild. Ja. Det är Har du bara bytt mig? Men vad fan har du bytt mig? Du måste ju ta en bra bild. Den är jättebra. Ta den när ni håller i en ostbrödstick. Den är jättefin. Ta den istället, den är bättre. ingen bild på mig för då blir jag kränkt på bara slagen så som med Jag har en bild på dig när du är ginger, så funkar inte den bra. Isak suggade på Bo. Isak, Bo. Gigantisk bajskorv blir avsugen av Isak. Den här är jättebra tycker jag. Nu får det vara den. Ja, ju klart. Färdig. Feet leash. Och den där var lite silly. Ja, dina händer, du gör en liten crazy pose med, jag vet fan. Det där var lite silly. Billy, jag skickade dig vad jag har gjort. Och Ebbe dig också. Ja. Jag skickade dig på Discord vad jag har gjort. Vad har du gjort? Alltså på gart ifrån. Ja, det ser jättefint ut. Ja, Ebbe som lämnar jag innan Andreas. Olle äter bajs och bajsar And bajs. wound lasts longer. So Det är disinfecting nog wounds bugga and för mig taking tror care jag. of yourself with a dirty bandage will slow down the healing and may cause infection. You can disinfect the bandage, making it less likely to cause infection, and disinfect wounds, which will lower the chance of the infection, or treat it. The best disinfection is alcohol wipes or cotton. Jag vet inte fan vad stavade men jag tror jag stavade rätt. Jag skrev det jag vet inte fan vem det här är. Jag skrev... Jag tror jag ska stava rätt på ett ord. Ett råkade så fel på något orkar inte ändra. Are you thinking about trying Project Zomboid? If so, here's 3 tips to help you survive. First, you're going to want to play on sandbox mode. This allows you to change the game settings to better suit your playstyle, such as changing the XP multiplier, allowing you to level up faster, turning on starter kit, which gives you food and weapons, and weapon multi-hit to make fighting easier. You can also change the spawn rate for every type of item. And for number 2, as long as you're not over-encumbered, you can outwalk zombies. This means as long as you're not getting surrounded or outnumbered, there's no need to run. And for number 3, if you find a gun, don't use it. Using a gun is just going to attract more zombies than you can handle, so unless you have enough ammo to take out a whole town, put it away. Thank you so much for watching, and if you enjoyed, This game is not easy to jump into, so I have put together the best beginner's tips I've learned for Project Zomboid. Before we talk about the fun stuff, I want to let you in on a little combat tip. By default, the game only adds an outline to zombies when you're aiming with a gun. But to change this, you can go into your settings and switch aim outline to any weapon. This makes it much easier for you to see which zombie you can hit and which zombies are close enough to end your career. With that taken care of, let's cover spawn locations. In a list of easiest to hardest, Riverside has a low population with plenty of potential safe houses. Rosewood has a nice strip of commercial buildings right outside its gated community, and that's where you're most likely gonna hole up. Muldrow has a lot of interesting places to loot, but comes at the cost of large hordes all over the place. And West Point is arguably the hardest place to spawn immediately since the population is ridiculously high here. However, this is the closest spot to Louisville, so weigh that as you will. Listen, I'd recommend looking into what the traits actually do and not going by the tooltips given, but there are a few cheesy exploits and decent ways to cover up your weaknesses. Not all negative traits are game over. Prone to illness, smoker, weak stomach, slow reader, and claustrophobic, just to name a few, aren't
all that bad at all. I'd highly recommend taking all of them actually, but keep in mind they will change some aspects of how you play the game for a few months, if not your entire lifespan. And as the game updates, this list may become different or less effective or just outright wrong. If you find yourself struggling with combat, balancing your carry weight, and escaping zombies, I'd recommend picking up Stout or Strong and Fit or Athletic traits. Strong and Stout affect your carry capacity and strength, with Strong giving a 140% increase to melee damage, while Fit and Athletic affect your fitness level and your endurance, allowing you to run like the wind for just a little longer than normal. Some very good positive traits to prioritize are Handy, Wakeful, Fast Learner, and Helvete. Ja, det får jag vara med. Ja, jag med, gick vi. Tunaparks norske kille. Och jag vet inte ens vad det där är, så jag gjorde bara det där. Nej, Jag gjorde bara Varför är det Hitler? skipsmannen är naken med Norge-flagget. Det är den hårda handduk. Norske pikkelper. Per Boström har gonepu. Gonepu. Oj. Per har fiskepålen ute och har bongenummertegn yes. Nu blir han bara Isak Balls store balle. Nu behöver du bara sparkla. Olle etter bajs och bajsar bajs. Kul. Isak etter bajs med dire. Med dire? Dire. Nom nom. Nu måste jag göra bajs, du har inte dit en bajs. Per Bosse gillar mat. Per Bosse. Spindelbo nummertegn skarri. Nej, jag skulle inte göra spindelbo. Nej, varför gjorde du inte spindelbo? Sigmabo. Det står inte. Sigmabo. Sigmabo. Oj! Bo försöker nå sin egna penis, men den är för liten. Men den är för liten. Alicia och Andreas ligger med den. Jävla bajs. Ja, inte bra. En fucking bo. Vad fan är det här med saker? Märke gulegri. Ja, märke ägg. Jag måste Alla är ute med pick och en nummertegn chips. Chips! Och vad är chips där? Jag får på norske. Det är tuttarna, det är tuttarna. Det är bra med norska. Nu kör vi! Kör! Ja, norska var ju roligt. Start it, boy. Someone starts Men annars ska man Alicia och Andreas. Okej, vad... Nu kommer jag, Andreas skriver mig och Alice, det vet jag. Frank vill att det ska hända igen. Det var easy. Easy. Ska man hashtag där? Hashtag... Och då här så ska man skriva en hashtag för. Ja, varför ska man skriva hashtag? Hashtag gay, hashtag sigma. Hashtag chips. Varför har Alltså, de jag... bo? En fucking bo. Vad fan är gammal ös? Hur fan funkar Alltså, Frank. Hallå Frank. Nu är det någon som är emot dig och mig. Ja, Det är någon som är emot dig och mig, för någon röstade det. Ja, En fucking Peter! Vem är Peter? Jag... Jag vill inte hur Bo ser ut. Så här kanske. En fucking Jensbo, han ser ut som en bajskorv. Ja, Ja, han är ju en bajskorv. for real. Oj. men jag herregud. Vem fan är Gunnepuss? Gonepull. Men vem fan är Gunnepuss, Andreas? Jag har aldrig sett det. Vem fan är Gunnepuss? Gonepuls, det är en norsk grabb som sjunger. Jag har Gonepuls ner i surpen. Ola, det är han som sjunger.
Fairby-sirpen Gätlevel, tänk sinna. Den norska öveln. Har Wikipedia för en text kommer rycka in. Är det han? Är det han som har gjort den? Ja. Den är ju banger. Wikipedia-texten kommer rycka in. Helvete vilket jävla svampollon. Jag relaterar. Åh vad jag älskar att rita saker. Ja, det var skitroligt. Oj, vilket fult det här blev. Hörni, ni ska se hur jag ritar Gonne plus. Gone plus. Han är norsk bara så rätt. Han är inte heller så tjock. Det är bara Gone plus. Han har Gone plus när du ser upp en stygg man. Nej, gud, hashtag sips. Just det. Just det, hashtag sips. Ja, så gör det hashtaggen. Inte okej. Hashtag sips. Så. Jag har Färdig. Ja, Vänta, jag har läst fel. Nej men, vad har du läst? Det stod bilden någonting. Och sen då har jag skrivit rita bo. fuck. Men jag kan missa bäst bo. Åh, hello. Samma bilder din. Hashtag sips. Norska jenter puler bäst. Norska jenter. Jo, en kyckling som Det hette är sant. Gullefjul. Men Jag har fått rita samma sak 2 gånger här. Gone plus och hashtag sips. Det är enda jag har fått. Hashtag chips. Nej, det är inte hashtag chips, det är hashtag sips. De har käft. Isak kan också börja sjunga lite som Ebbe gör. Jag har med puls när jag knullar Ebbe. Gud. Frinky Åh, vill jävlar, köpa en vänta. katt. Det här kan bli fett roligt eller så blir det Jag vet att jag skittråkigt. fick Andreas eftersom den innehåller både Frank och Alice. Sen står i mitten. Det här blir bara roligt. Okej, nu ska jag försöka rita. Alltså vad som gör Jag ska nu rita lite pornografi. Jag håller också på att rita lite pornografi här. Jag ritar alla Fred. Jag vill ha Done. Ja, det är perfekt. Alla akbal. Alla akbal. Jag har Onepuls när jag är Serpe Sigma. Onepuls när jag... Någonting med kajsenat. Kajsenap. Jag sa först... Monkey. Michael Myers. Mango. 1, 2, 3. Det här är aldrig varit förut. Man börjar bli proffs på att rita bo i alla fall. Nej, han är inte resatsen! Nej! Hoppas vi är färdiga nu. Jag återkör den.
Superkalle, nej, superkalle, superkaviar. Alltså kan vi inte köra en gång till för jag mår. Nej men kan vi inte bara beklaga? Jag tror det blir en gång till. Ja, fan vad jag älskar att rita på. Alltså jag ritar varenda gång vi har ritat så jag ritar på. Hur fuck ska jag rita det här? Alltså jag har ett boet. Det här är Bo. Sexig, men alltså. Jävlar vad sexigt. Hur fan ska jag rita det här? Men hon har ju walla dock. Det funkar inte. Alltså, vi trodde inte jag var så här artistisk. Tänker samma sak. Jävlar, ja. Eller han var black. Okej, nu vet man att det är den här grabben om jag gör så här. Nu måste man ju veta. Hur ser en sån boll ut egentligen? Nej, det här blir perfekt. Nu, alltså om man, okej, jag kommer om 5 minuter eller 2 minuter, nej en halv minut. Kan de bli färdig nu? Jag orkar inte med det här jävla helvetet. Ja, det är en till. Jag har lämnat in nu. Nu får alla lämna in tycker jag. Gör en lämna in. Och då lämnar jag in. Jag med. Nu får ni skynda er lite faktiskt. Åh gud förbannat. Varför pausades tiden nästan? Oh my god, den står ju typ helt still. Organized. I wouldn't really bother with Wakeful in multiplayer though. Maybe just take Fast Reader. Really, traits are just mixing and matching until you find a combo that you personally like. This is what I run most of the time, and this is my meme build. Alright, you got your character, you've picked your spawn location. Now, when you spawn in, press C. You'll start crouching, and this will help you sneak by zombies for the most part. You're not invisible, but for the most part. Nu jävlar, nu jävlar. Vad fan är det där? Så står man 60. Ja, kan någon alla skriva på det nu? Det är inte så svårt. You're good. Go to the kitchen and look for any starter weapons. This would be a kitchen knife, meat cleaver if you're lucky. A frying pan is good. Anything is better than nothing, but nothing is better than a spoon. Don't bother with utensils. While you're in the kitchen, you're gonna want to grab food. Do not go crazy here. Make sure to only grab enough food for a day or two. Every house has food in the early days. You're not going to run out anytime soon. You do not need to spend your first minute. Nu jävlar, nu börjar vi. Är ni beredda? Ja, kör bara på. Kör bara, för nu kommer det ta Smurfan Franco och Alice simulator. Oj. Oh. Frank knullar Alice. Men nu tycker jag att vi säger så här. Att det är jättekonstigt för att du ska smurfa en Frank, då ska jag vara blå, men det var jag Frank inte. och Alice kör doggy. Nummertegn Gilead. Det var exakt som jag vet. Andreas försöker att trycka in den, men den är för liten. Varför inte? Du kallar din egen för liten. Puls fittas emot Limabo nummertegn C. Man ska ju veta själv vem det är. Ja, alla vet ju. Nej, jag behöver åka nu. Vänta, nu får ni fan skynda. Andreas, skynda dig. Chapter 3 dör. Spamma förbi allting, Andreas. Jag behöver dra nu. Nej, I can't. Vem fuck är spindel, ärligt? Bo suger av spindel. Nej, jag har inte kört den här skiten. Kolla vad Det jag är har. spindel! Spinelolobo. Spinello. Varför är alla emot mig? Billy Dan Feitu Javelen försökt ha unga i röva med lillpicken. Bostrut har sats på gångpulsen med Det blir där bara cirklar. Boknullar superkalle neger kaviar.
Før inn sin fetakortabale i kalde skaviar spørsmålstegn Gays, jag behöver dra nu. Du har Okej, ett bra. Alicia och Andreas och de knullar i hans mage. Hej då.